Ja, börja med att berätta vad du känner just nu. Ja du, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är sjukt stort och liksom alla hälsar att de tradar upp också för att ta mig. Det är sjukt alltså. Man fattar nästan inte vad som har hänt. Hade du positiva känslor när du hade intervjuer med Arizona och så att det kändes som att de var intresserade? Ja, jo, så kände jag. Jag pratade med dem nästan mest här på Combine och jag pratade med dem igår också. Och, ja, men direkt när traden kom så då sa min agent till mig direkt att de kommer välja mig. Så att, det är sjukt stort alltså. Vad sa ni till varandra på läktaren där då precis innan du klev ner och tog emot tröjan? Jag tror inte vi sa någonting, eller jag hörde i alla fall ingenting. Det var bara kramar och mycket känslor, så att, jag har faktiskt inte pratat med min familj än. De kommer väl här snart, så får prata med dem då. Du kommer till ett lag som har en svensk lagkapten också i Oliver Ekman Larsson. Vad betyder det och känner du han någonting? Har du pratat med honom och träffat honom? Jag har faktiskt aldrig träffat honom, men det är självklart. Han är en av världens bästa backar och det ska ju bli kul att träffa honom. Och han är en av de spelarna man har tittat på mest här senaste säsongen också, i och med att han är så himla duktig. Sen har de ju Hjalmarsson också där, så att, det ska bli riktigt, riktigt häftigt. Berätta lite om resan då som du har gjort hela säsongen egentligen, som förstås fick ett ganska tråkigt slut där då med att du var skadad när ni gick och vann på hemmaplan. Ja, det är såklart kul att vi avslutar med att vinna så där. Ja, för mig så, ja, men det var ju ganska tufft där att man inte fick spela någon mer på hela turneringen. Ja, men liksom fick åka hem där, men samtidigt så var man jätteglad för alla killarna som gjorde ett grymt jobb där i hela slutspel och lyckas vinna också. Så det är stort för hela landet att vi vann första U18 VM-guld, och det är mäktigt att ha en VM-medalj hemma, så är det. Hur ser du på framtiden då? När tror du att du kan vara redo att ta klivet? Ja, det är svårt att säga. Jag menar, man vill ju spela NHL så fort som möjligt, men vi har väl liksom pratat lite om det, och har jag en bra säsong redan den här säsongen så kan jag ju få chansen säsongen efter det, men det är jättesvårt att säga liksom. Man vill ju spela där så fort som möjligt. Första besöket till Arizona och Glendale blir det nu då när du ska på camp. Vad vet du om Arizona som stat och allting? Ja, det är väldigt varmt där, vet jag i alla fall. Är det bra eller dåligt? Ja, det är väl bra, tror jag. Nej, men det är liksom som en tror det är som en öken där nästan. De sa att det var typ 40-45 grader där nu. Och ja, det är mycket bra golf där, vet jag. Jag spelar ju golf, så det blir väl någon golfrunda kanske. Nej, men om lager, de har ju ett bra lag, talangfullt lag liksom, och ja, det är ett lag som håller på att växa och kommer nog vara jäkligt bra om några år, så att det är kul. Har du kollat på telefonen? Är det många som har hört av sig? Ja, faktiskt. Det har varit en hel del. Jag kollade precis innan jag kom hit, så det har varit jäkligt mycket. Så det är kul.